Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ny video. Idag så ska jag visa er allt jag äter. Jag har typ precis vaknat. Så till frukost så ska jag faktiskt äta den här Greek style yoghurt. En vegansk yoghurt. Jag gjorde ju sås på den här, men det är lite kvar så jag tänker att jag ska äta den. Så att jag inte behöver slänga den. Alltså jag tycker inte om yoghurt. Jag tycker att det är gott, så jag vill inte. Så i med det i den här skålen. Någonting sött, så att det blir lite godare i alla fall. Honung. Blanda runt det lite. Det har varit lättare med sån, alltså med flytande honung. Här har jag någon typ müsli, nötmüsli. Kom inte ut några nötter. Lite chiafrön. Lite te. Och några pumpafrön. Sådär, klart. Jag har rostat en macka. Lite söderblomte. Det här var den sista. Också lite honung i denna också. De slåss i bakgrunden. Men jag har för mycket saker på mitt bord. Men här är hela min frukost i alla fall. Jag ska provsmaka yoghurten. Sluta slå oss. Alltså jag tycker inte om yoghurt. Jag tycker inte om fil. Kvarg är ganska äckligt. Alltså kvarg kan jag ändå äta. Men det är liksom inte så här. Alltså det är inte någonting jag längtar efter. Men... alltså det är typ konsistensen. Och sen så tycker jag att alltså så här fil och yoghurt smakar, alltså jag vet inte, typ beskt. Nu testar vi. Jo, sån här typ Danomini. Det är gott. Men det är också typ glass. Alltså jag är jättekonstig. Jag blåser alltid på maten. Även fast det är kall mat. Det är sån reflex, konstig reflex. Få rysningar. Inte gott. Det är inte det. To welcome you to the library of dark cats out there who think, hey, is history really as boring as it seems? Det är dags för sminket. Alltså mitt hår är inte så fint idag. Sen så börjar det även bli väldigt ljust här. För att, alltså den här biten som är här, den hade jag ju blekt och sen så har jag färgat ovanpå den. Men nu när solen kommer fram så har det verkligen alltså blekt på mitt hår. Typ alltid när jag sminkar mig så kollar jag på någonting. Just nu så kollar jag på Dark History. Alltså jag tycker det är så intressant. Jag tycker det är 1000 gånger mer intressant och roligare att kolla på än att kolla på, alltså true crime. Jag har snart sett alla avsnitten. Just det. I min förra vad du åt idag video så frågade jag ju er om ni ville att dessa videorna endast skulle vara recept. Jag visar vad jag äter och jag visar recepten. Eller om ni också ville att jag skulle inkludera lite från under dagen, som i alltså mina vanliga vloggar. Och majoriteten av er ville att jag även skulle dela med mig av min dag och inte bara visa recept. I min förra vad jag åt idag så visade jag bara recept, men det var bara för att jag hade spelat in den videon innan jag la upp den första videon. Så jag hann liksom inte få reda på vad ni ville se och inte se. Men nu när ni liksom har sagt ert så kommer jag absolut att dela med mig av min dag också i de här videorna. Men jag tänker att det blir liksom inte lika djupgående som mina vanliga vloggar. För att då kommer dessa videorna bli jättelånga. Och det vill jag inte riktigt. Så jag tänker att vi kör lite så här
små grejer från dagen bara. Jag ska faktiskt ta och börja på lunchen redan nu, även fast det är ett ganska bra tag tills jag ska äta. Men jag ska äta sötpotatis, och som ni säkert vet, alltså det tar ju 200 år till laga sötpotatis. Jag kommer sätta ugnen på 200 grader. Här har jag en massa sötpotatis. Och jag tänker att en sån här är ju lagom för en portion. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Till 7 dagar. Och så ska jag bara göra hål i dem. Och så in med dem i ugnen. Jag kommer sätta ett alarm på en timme så att jag inte glömmer bort att de är där inne. För det kommer jag göra. Och så kommer jag komma på det typ så här klockan 3, och så kommer det vara kolbitar. Så alarm måste sättas. Kolla så fint rosan blommar. Den är verkligen jättefin. Och förra året så var det bara vita rosor. Men det här året, som ni kan se, så har det kommit en del gula rosor också. Här ser man ju att här är en zucchini på väg. Samma sak här. Där kan ni se. Den är ganska stor. Och här är radiserna. Jag tror nog att de är färdiga snart. Här börjar det komma upp vaxbönor. Hej Selma! Hej! Spenaten som ni ser är jättestor. Jag ska skörda den sen till lunchen också. Och det är de det är liksom så här större skillnad på. Allt annat har, ja, det är mycket som växer långsamt, och det är en del saker som inte ens har kommit upp än. Det tar ju sin lilla tid. Alltså fy fan vad rädd jag blev. Alltså Selma sprang för livet. Det var någon som ringde på dörren. Och det var ju att jag fick ett paket, men alltså de brukar aldrig ringa på dörren, utan de brukar bara sätta det där. Jag blir så jävla rädd. För att liksom, jag öppnar inte dörren om jag inte vet att någon ska hit. Alltså så här, om det står någon okänd människa, jag öppnar inte. Så jag blir så jävla rädd. Och sen Selma, alltså katterna är jätterädda för ringklockan. Hon är på att välta hela lägenheten när hon sprang. Ska vi se, paket från Kix. Jag tror det är gudagåva som har kommit. Jag är så taggad, alltså jag vill testa den här så himla länge. Här har vi den. Den här ska ju göra underverk för en torr hy. Och man ska få ett jättefint glow, och det ska allmänt bara vara underbart. Jag vill testa den här så länge, men alltså den har fan varit utsåld överallt. Hur länge som helst, alltså det har varit så svårt att få tag på den här för att den är så populär. Det har gått en timme nu, så jag tänker att jag ska ta ut potatisen och kolla och se om de är färdiga. De ska ju liksom vara genommjuka. Alltså de är mjuka, men den här var lite hård, så jag tänker att jag sätter in dem i ugnen och så låter dem vara inne under tiden som jag ska bara tillaga det andra jag ska till. Jag har tagit upp lite pak choi. En sax. Och så ska vi gå ut på balkongen, och så ska jag skörda lite spenat som jag också tänker att jag ska ha till maten. Så här är allt som jag lyckades få ihop. Jag ska steka allt det här. Så i med lite mjölkfritt smör. Jag kommer ha i spenaten, men jag typ så här, alltså jag drar sönder den lite. Kolla det här. Big Bauta-lövet. Och så i med pak choi-en. Jag kommer att ha i vitlök. Så häller jag bara på lite soja på det här. Alltså jag hade köpt en sån här flaska med så här balsamico. Alltså jag kan inte hitta den någonstans. Jag hade köpt den specifikt till den här maträtten för att jag skulle ha det på sötpotatisen. Jag kan inte hitta den. Ja, vi får gå vidare. Okej, då tar vi en potatis. Så ska jag bara så här skära upp den. Så
så att man lättare kan ta den. Och det var liksom här på jag hade velat ringla över den här balsamico-grejen. Men det blir jävligt svårt när den är borta. Så tar vi lite av de här. Och sen så har jag valnötter. Ska bara så här bryta upp dem lite. Hummus. Så här ser det ut när det är klart. Det ser väldigt lite ut, men det är bara för att det är en jättestor tallrik. Okej, låt oss provsmaka. Se om det är gott. Jag tycker ju om sötpotatis väldigt mycket. Så, här har vi en sked, höll jag på att säga, en gaffel med lite av allt. Väldigt varmt är det. Det ryker. Mm. Alltså sötpotatis. Det är så gott. Mm. God lunch. Jag ska tvätta diskmaskinen, rengöra den ordentligt, rengöra filtret. Det blir lite svårt att rengöra det här, för här är kaos som vanligt. Men det är ju inget, det är inget ovanligt här i detta köket om man säger så. Bikarbonat och ättika och lite ättika i denna, så stänger vi igen, så kör jag den på alltså högsta värme. Förra gången jag gjorde det så hade jag i citroner också, en hel citron som jag hade skurit på hälften och la i. Nej, jag glömde sätta tillbaka denna ju. Oh, ja. Jag ska börja på middag nu. Jag ska göra pizza. Så jag tänker att vi börjar med att göra pizzadegen. Och så får den stå ett tag. Jag ska göra en pizzadeg utan jäst. Men jag tror ändå det är bra om den får vila lite. Det brukar bli bättre då. Så 6 deciliter vetemjöl. 3. 4. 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 5. 6. 2 teskedar bakpulver. Så. Vi ska i lite salt. 2,5 deciliter vatten. 1,5 deciliter olivolja. Men jag har fan ingen olivolja, så jag tar den här oljan istället. Behöver köpa det. Blanda, blanda. Sen är det bara lättast att göra det med händerna. Alltså vet ni vad jag vill ha mest av allt i hela världen? En sån här köksassistent. Så jag bara hade kunnat hälla i alla ingredienser och så hade den knådat allting till mig. Alltså då hade jag bakat så mycket bröd. Jag skiter i att göra det nu. För att det är så jobbigt att göra det för hand. Och det blir liksom inte, det blir inte bra. Lägger över en fin liten handduk så får den stå och vila under tiden jag gör allt annat. Så här har jag blomkål som jag har skurit upp och fryst in och törat. Jag kommer ta sån här barbecue-sås. Och så häller jag på den här. Detta har jag aldrig testat, men jag tänkte att jag ska hälla i lite ströbröd här också. Så att det blir lite mer så här crunchy typ. Vet inte om det här är, blir bra eller inte. Lite experiment. Och så blanda så att alla blir täckta. Så häller vi upp de här på en plåt. Och så försöker jag bara så här sprida ut dem så att de, alltså typ ligger en och en. Och så in i ugnen på 200 grader. Det kommer alltså bli en pizza och så kommer vi toppa pizzan med lite ost.
tomatsås såklart. Och de här barbecue blomkålsbitarna. Jag ska göra tomatsåsen nu. Jag kommer använda en sån här, det är hela tomater. Jag kommer ha i svartpeppar, salt, torkad oregano, lökpulver. Jag hade velat ha i vitlök, men alltså jag orkar inte. Jag orkar inte, så jag tar lökpulver istället. Jag ska även starta värmen här, för det hade jag inte gjort innan. Och så tar jag den här, eftersom det är hela tomater och jag vill att det ska vara en sås. Så får jag använda den här. Ja, den har gått sönder. Fan vad ledsen jag blir. Vi får se om detta går, för den här mixen är lite så... ja. Man vet inte riktigt. Det blev ju skitbra, den var på bra humör idag. Tillbaks i här. Nu ska jag bara koka upp det här. Så att det får lite god smak. Nu plockar jag fram fjället igen. Jag ska baka ut degen. Och detta tycker jag är det svåraste. Alltså med, jag vet inte, jag är inte bra på att göra pizza. De blir aldrig... på. Alltså jag har testat hur mycket som helst med jäst, deg som har jäst typ en hel dag, deg som har jäst några timmar, alltså flytta från förpackningar, alltså ni vet såhär, håll på hur mycket som helst, men alltså jag tycker typ inte det blir bra. Nu är det utan jäst, alltså jag tycker typ nästan att den degen blir bättre, för att den blir inte så, jag vet inte. Och min tanke är att jag ska göra lite mindre pizzor, så att en pizza liksom är en portion. Det var ingen bra dag för en svart tröja. Ut med degen. Nu ska jag göra små pizzor. Så jag delar upp dem ganska mycket. Jag kommer bara göra två pizzor nu, så de här kommer få ligga och vila till senare. Vi ska ju bara äta en nu och sen de andra blir matlåda. Alltså det här blir ändå ganska bra. Det är lite hål där. Mindre bra. Tomatsåsen. Sen så har vi mozzarella. Åh, den här är fryst. Så tar vi ut blomkålen. Och så lägger jag på blomkålen på pizzan. Jag hade rekommenderat er att använda färsk blomkål. Som ni bara skär upp. För att denna är så himla vattnig eftersom den har varit frusen. Det blir lite knaprigare om det är färsk. Jag har satt ugnen på 250 grader. Så jag ska bara låta den bli lite varm. Och de här blomkålsbitarna hade jag inne i ugnen i typ 40 minuter. Och sen så ska jag pizzorna in i 10-15. Den här pizzan hittar jag... inspiration från en video som jag såg. Om jag kan hitta den igen så länkar jag videon i beskrivningen. Men där gjorde de en vegansk pizza då. Så de använde ingen ost. Den la jag till. Men ja, de använde ingen ost och sen då bara den här broccolin på. Och inte broccolin, blomkål. Och sen så gjorde de en egen sås till, men jag köpt färdig. Kebabsås tror jag det är. Så det var där jag fick inspirationen ifrån. Jag vet inte om det här blir gott. Det får vi se. Men det blir inte alls mycket blomkål kvar. Så att vi har inte så mycket kvar. Så vi kommer behöva faktiskt köpa någonting vi kan ha på pizzan. Så att vi kan fortsätta äta pizza hela veckan. För det var ju det som var tänkt. Men blomkålen räckte inte så länge som jag trodde att det skulle göra. Så jag kommer behöva gå till affären imorgon och bara köpa... någonting annat som vi vill ha på pizzan. Vi hade på den här Felix mild kebabsås. Och så har jag velat ta ananas på med banan. Det var gott. Oh, varm. Jag ska faktiskt ta och gå till affären och handla det här som jag tänker att vi ska ha på pizzan de andra dagarna. Så att det är gjort bara.
orkar egentligen inte. Men kommer inte åka imorgon heller, så lika bra att göra det. Jag köpte räkor och Sebbe vill ha det på sin pizza. Sen så vill han även ha ananas. Jag köpte champinjoner till min pizza. Och sen även cheddar. Och sen så köpte jag en till sån här förpackning med riven mozzarella. Jag är ju av med mina glasögon. Och ett tag så tänkte jag så här att jag har nog blivit av med dem när vi flyttat. Jag blev av med dem i flytten. Men det är omöjligt för att jag fick mina nya glasögon alltså efter vi hade flyttat. Så de har ju varit med i flytten, för jag har ju haft dem på mig och sånt här. Men vad fan de är nu? Alltså jag vet inte. Jag är av med för mycket saker. Jag är av med mina glasögon. Jag är av med mina AirPods. Kan heller inte hitta dem någonstans. Och jag märkte nu också att jag är av med en powerbank. Så om ni vet ett ställe där jag kan ha... Alla tre grejerna kanske ligger på samma ställe. Vet ni var det stället är? Berätta det för mig. Så jag tänkte om jag kanske hade lagt den här någonstans. Men det ser inte... ut som det. Nu har jag gjort en sån här riktig genomsökning genom hela jävla hemmet. Alltså jag har kollat alla ställen. Och jag har kollat så här konstiga ställen där det absolut inte borde ligga. Men jag kollar ändå för att det kan ligga där. Vet ni också vad jag kom på nu? Vad jag också är om. Den där balsamico-såsen. Konstig kombination av saker. AirPods, glasögon, powerbank, balsamico-sås. Klockan börjar närma sig 10 nu. Sebbe kom typ precis hem. Han har varit och spelat en fotbollsmatch. Och det första Sebbe såg när han kom hem, han bara, har du färgat ögonbrynen? Och jag bara, ja, det råkar bli lite mörkt. Ja, jag ska göra kvällsfika. Jag ska faktiskt dricka lite saft. Sebbe hade med sig den här. Jag tyckte den här var jättegod. Alltså skitgod smak. Och den smakar inte så här, alltså konstgjort. Vissa från Lights tycker jag är riktigt äckliga för att det är så här... smakar typ aspartam. Men den här gör inte det. Jag tyckte den här smaken var jättegod. Victor och jag såg där nere så sprang han. En råtta? Ja. Det var en stor där. Så här typ. Alltså den här. Att göra sommardrinkar. Det är ett koncept jag tror på. Det här har varit sjukt gott. Jättegod smak. Det får bli knäckebröd. Jag glömde... filmer när jag beredde knäckebröden. Men det är väl ändå inte så kul att titta på. Så det var väldigt snålt med gurkan för att den tog slut. Jag skulle köpa den när jag var handlad, så jävla dumt. Det var allt som jag ätit idag. Jag kommer som vanligt skriva alla recepten nere i beskrivningen. Så det är bara ont i hela kroppen. Han är gammal och har sår på knäna. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då.